Ja, precis. Så berätta då, vad händer nu? Ja, då kommer vi hem först, jag dubbellås. Och så går vi in. Okej. Okay. Ja, men det är bra att du har säkert där hemma, dubbellås. Ja. Ja. Ja, det är en säkerhetsgrej som mamma alltid har lärt mig. Ja. Kommer i alla fall in, jag springer fram till stereon och sätter på musik då. Ja. Kanske lite hårdare än den här. Ja, okay. Annars är det för uppenbart på en gång. Ja, exakt. Ja. Och så tycker jag att vi frågar så här: hej. Hej. Vill du ha dela en flaska vin med mig? Aha. Ja, det säger jag, ja. Jag är jättegärna. Rött eller vit? Rött. Härligt. Ja. Rött är alltid bäst om någon tjejer. För att man endorfinerna i kroppen. Ja, ja, ja. Och så öppnar jag upp den. Och du dricker direkt ur flaskan? Nej, det var jag att jag hällde upp ja, en liten glas. Ja. Ja, och så sitter vi i soffan och så frågar jag: vill du titta på tv eller titta mig djupt in i ögonen? Jag vill titta dig djupt in i ögonen, Bojan. Och då lutar jag mig lite rätt framåt. Puta med mina små läppar. Och önskar att du gör samma sak. Ja, men nu gör jag det. Ja, nu plutar jag också med läpparna. Och där pussar vi varann. Ja. Och sen måste jag alltid fråga: hur känner du nu då? Ja, det känns bra. Säger det klick för dig med? Ja, det gör det. Och där någonstans har man liksom inlett ett förhållande. Ett lättare förhållande. Ja. Tack så mycket, Bojan. Jag tror att alla har fått upp ögonen för vilken romantiker du är. Ring in 9213 om det så att ni känner att det här är någonting för dig. Ja, gör gärna det. Ja, klick.